Hej och välkommen. Jag heter Mattias Ottosson och jag är samtalsterapeut och hypnosterapeut. Lägg dig ner bekvämt och om du inte redan har gjort det så se till att du har ställt väckarklockan, att automatisk uppspelning inte är på YouTube eller något annat som skulle riskera att störa dig. Om du inte har gjort alla dessa arrangemang så gör dem nu. Pausa videon och starta den igen när du är klar. Slut ögonen och gör dig redo för att slappna av djupt. Den största skillnaden mellan hypnos och meditation är vilka förväntningar som finns på dig. Meditation antyder en viss disciplin, en viss prestation från ditt håll. Och gäller det en guidad meditation så förväntas du utföra vissa instruktioner. Du förväntas slappna av i vissa muskelgrupper och föreställa dig olika saker. Och en del av ansvaret för om du uppnår det du vill med meditationen kan läggas på dig. När det kommer till hypnos så är inget av det här sant. Det är ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att du ska låta öronen höra min röst. Vilket innebär att ditt undermedvetna hör min röst. Hypnos handlar om påverkan. Hypnos handlar om det undermedvetna sinnet. Och ditt medvetna sinne, det du tänker dina vanliga tankar med, det kan få tänka på vad du vill. Det spelar ingen roll om du så skulle tänka på någonting helt annat. Det enda du behöver göra, det är att se till att dina öron hör min röst. Det är det viktigaste. Det spelar ingen roll om du ligger på mage eller på rygg eller på sidan. Det spelar ingen roll om du harklar dig, hostar, kliar dig. Gör vad du än behöver göra för att göra det bekvämt för dig. Och jag skulle gissa att redan nu så är ditt undermedvetna sinne helt fokuserat på min röst. Vilket innebär att jag kan be ditt undermedvetna sinne göra saker och du kan märka att det faktiskt också händer. Och en viktig sak, det är att du kan avbryta om du skulle vilja det, även om du är under hypnos. Du behåller din kontroll. Man skulle kunna kalla hypnos en manipulation med samtycke. För om jag skulle säga till dig att du känner hur din högra hand känns, så är du där med medvetandet utan att du ville det från början. Jag kan också säga till exempel att ditt undermedvetna sinne för din uppmärksamhet till din panna, till dina ögonbryn. Du kan känna hur det känns i pannan. Men visst är det skönt att inte behöva flytta uppmärksamheten själv. Du kan låta det undermedvetna sinnet få sköta det här åt dig. Du behöver inte anstränga dig för att utföra några uppgifter. Alla instruktioner som jag ger, de är till ditt undermedvetna. Så känn dig helt fri och gå bakåt och inåt precis så långt som känns bekvämt för dig just nu. Och jag undrar om du minns ditt kylskåp. Kylskåp där du har din mat. Jag undrar om du kan använda fantasin och öppna kylskåpsdörren och titta in. Se om du kan få fram en sån bild eller en känsla, en tanke, en aning. Det är ju inte alla som kan föreställa sig bilder på det sättet. Du kan det, eller så kan du det inte och det spelar ingen roll.
Det här kommer till dig på ditt sätt. Och även om du har det eller inte, så finns det där i det kylskåpet som du tittar in i just nu. Så finns det sån där citronessens. Sån där supersur citronjuice i en flaska. Och jag vill att du föreställer dig att du tar den här flaskan, skruvar av korken och häller den osötade sura citronsaften i munnen. Föreställ dig hur citronsaften träffar tungan. Och chanserna är stora att det börjar vattnas i munnen på dig. Även fast du vet med en annan del av ditt sinne att du aldrig har druckit någon citronjuice. På samma sätt kan du föreställa dig att en av dina händer har någonting tungt på sig. En bok eller en liten sandsäck eller någonting tungt. Och du kan börja känna en skillnad mellan händerna. Den ena handen känns annorlunda från den andra. Och det kan vara tyngd, lätthet, värme, kyla, pirrning. Ja, jag vet inte. Men du vet. Och du märker det allt tydligare. Samma sak med dina ben. Runt kroppens ena fotled så ligger det en sån där sandsäck eller en tjock bok ligger lutat mot benet. Och du kan börja känna en skillnad mellan höger och vänster ben. För varje andetag så blir den här skillnaden bara tydligare och tydligare för dig. Faktum är att du kan börja känna att hela ena kroppshalvan, det vill säga ansiktet också, känns annorlunda mot för den andra. Och det är bara helt normalt. Det är bara helt normalt, precis så som du upplever det här. Men visst är det intressant hur vi kan påverka kroppen med ord, med förslag. Ditt undermedvetna tog mina förslag och gjorde det till din sanning. Så jag får gratulera. Du befinner dig just nu i hypnos, även om det kanske känns precis som vanligt. Men för uppmärksamheten till dina fötter, utan att göra någonting särskilt. Bara var där och känn fötterna. Lägg märke till andningen. Andningen och fötterna. Och känn knäna. Knäna och andningen. Utan att göra någonting särskilt. Och du börjar märka hur kroppen slappnar av allt mer. Och du kanske inte vet om det är du med ditt medvetna som slappnar av. Eller om det är det undermedvetna. Det spelar ingen roll. Just nu så går du med din uppmärksamhet till magen. Det undermedvetna släpper alla spänningar. Du går med din uppmärksamhet till bröstkorgen. Mitten av bröstkorgen. Släpper alla spänningar. Du
Du går till käken. Släpper alla spänningar. Låter det bli en liten glipa mellan tänderna. Och om munnen vill gapa, så låt den göra det. Andningen blir ljudlig, djup och behagligt tung. Uppmärksamheten går till din panna, till dina ögonbryn och släpper alla spänningar. Uppmärksamheten på ögonen, ögonlocken, som får hänga över ögonen. Ibland så kan det kännas som att ögonlocken fladdrar lite grann, eller så gör det inte det. Men då är det bara helt normalt. Nacken släpper alla spänningar. Axlarna likaså. För varje andetag så blir bara kroppen mer och mer avslappnad. Tyngre, varmare, skönare. Ju djupare du går, desto skönare blir det. En värme sprider sig från mellangärdet ut i kroppen. Den här känslan får sprida sig i kroppen. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. För varje siffra, för varje andetag, så kommer din kropp, ditt undermedvetna, och föra dig mer och mer bakåt och inåt. Dubbelt så djupt. 3 gånger så djupt. 4 gånger så djupt. För varje siffra. Och kroppen kan få vara så där skönt, ointressant. Ungefär som när man lägger ifrån sig någonting där man ska ha det sedan. Ungefär som man parkerar en bil eller en cykel och går tillsammans med mig ner, ner på nya äventyr. Det kan kännas som att du inte vet exakt hur du har händerna eller hur fötterna är vinklade. Men det är bara helt normalt. Det är helt normalt att känna sig helt som vanligt också. Eftersom att det inte finns någon speciell hypnoskänsla. Men jag kommer räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och när du kommer till 0 så kommer du att befinna dig i djup hypnotisk trans. 10. Dubbelt så djupt. Tyngre. Kanske tung och lätt samtidigt. 9. Bakåt och inåt. 8. Mer avslappnad. 7. Händerna och armarna blir tyngre. 6. Fötterna känns. 5. Djupare och djupare. 4. Bakåt och inåt. 3. Dubbelt så djup. 2. Ändå djupare. 1. Snart nere. Och 0. Jättebra. Föreställ dig en regnbåge. Det spelar ingen roll om du inte riktigt vet exakt alla färger eller så. Men se det framför dig, känn det. Anade eller tänkte. Eller helt enkelt bara bestämde för att det är så just nu. Att du ser på en regnbåge. Vi kommer gå igenom färgerna. Och när vi kommer till lila. Så kommer du att vara redo att sova djup. Föreställ dig, känn eller tänk färgen röd. Insidan av en vattenmelon, ett rött äpple, en ros, en röd sportbil
Fortsätt att föreställa dig röda saker. En efter en. Föreställ dig nu färgen orange och bara få fram en apelsin kanske, en mango, en pumpa eller vad som helst som är brandgult eller orange. Föreställ dig nu färgen gul. Du kan kanske se framför dig en citron, en banan eller något annat som är gult som kommer till dig när du tänker på den gula färgen. Föreställ dig nu färgen grön. Bara få till dig grönt gräs, sallad, spenat, grönskande skog. Vad som än kommer till dig som är grönt. Föreställ dig färgen blå. Blå himmel. Blått ljus. En bassäng, en pool. Eller vad som helst som är blått för dig. Och föreställ dig nu slutligen färgen lila. Lila lavendel. Lila siden. Lila blommor. Vad som helst som kommer till dig som är lila. Du är nu redo att sova djupt. Och om du inte redan gör det så kan du bara låta den här inspelningen gå till sitt stopp. Och efter det kanske byta kroppshållning och somna djupt. Nu har den här sessionen nått sitt slut. Skulle du vara i ett läge där du behöver vakna till, då kan du bara räkna från 1 till 10. När du kommer till 10 så är du helt tillbaka. Eller så kan du bara låta det här fantastiska tillståndet övergå i djup sömn. Musiken kommer fortsätta spela ett tag till. Men jag säger tack för den här gången. Hej då.